Vi har ett brett utbud av bostäder med möjligheter att skapa hemmakänsla. Vi satsar mer på underhåll än någonsin tidigare. Och vi står inför spännande nyproduktion för framtidens boende. Vi gör värdefulla insatser när det gäller energi, miljö och socialt ansvar. Och bäst av allt, vi är ett starkt team med engagerade, kompetenta och ansvarstagande medarbetare. Den äkta hemmakänsla som vi vill förmedla börjar här hos oss. Genom våra kunskaper, våra erfarenheter och vårt engagemang. Och från våra egna känslor av att vara just hemma. Hemma för mig börjar när jag parkerar bilen i garaget. Att ha ett litet projekt på gång. Hemma tillsammans med familjen, fredag kväll, fredagsmys. Kanske slänga fötterna på bordet och absolut inte göra någonting. Hemma för mig är självklart alltid familjen. Sitta tillsammans och skratta och prata. När jag kommer innanför min dörr, stänger den och känner mig trygg. Det är hemma för mig. För att vi ska sträva mot samma mål har vi vår värdegrund. Den handlar om hur vi förhåller oss till varandra, till våra hyresgäster och till omvärlden. Kärnan i värdegrunden är våra fyra värdeord. Lyhörd. Vi förstår och kan tillgodose våra kunders behov. Attraktiv. Vi erbjuder prisvärda bostäder där våra kunder trivs. Pålitlig. Vi skapar trygghet för våra kunder. Drivande. Vi är en modern och aktiv hyresvärd som strävar efter ständig förbättring. För att lättare komma ihåg värdeorden brukar vi använda förkortningen LAPD. LAPD är för mig långsiktighet. Vi försöker göra rätt istället för fort och fel. När man arbetar så mycket med olika typer av människor så är det viktigt att vara lyhörd för vad alla har för olika behov. Ansvar. Där vi försöker få det vi gör idag fungera även imorgon och en bit in i framtiden. När vi utvecklar våra fastigheter och våra stadsdelar, att vi planerar och använder våra resurser på ett klokt sätt och att vi ständigt utvecklar tillsammans med våra hyresgäster. Med tanke på att jag träffar så många olika kulturer och så många olika människor och alla har sin ryggsäck och sin historia, så måste jag framförallt vara lyhörd och pålitlig för att kunna öppna upp de här människorna och få dem att känna den trygghet de behöver. För många är ju bostaden porten in till hyresbostäder. Och då tar vi hand om kunden på bästa sätt. Eller på det för mig är när jag kan uppfylla en kunds önskemål och lämna en kund nöjd. Att vara attraktiv, det ser jag som att hyresbostäder ska vara den bästa hyresvärden. Och det gör vi genom att i alla beslut vi tar så tar vi de besluten som är långsiktigt bäst för hyresgästen. Varje dag möter jag arbetskamrater som vill göra en insats, en bra insats i företaget. Man vill leverera och det ger oss en bra grund att stå på. Och tillsammans så blir det här ett riktigt starkt team på vägen fram emot att bli Norrköpings mest attraktiva bostadsbolag. Men vi är inte där än, men tro mig, dit ska vi. Så att fler får uppleva vårt kundlöfte, att man är hemma.